Vart var det jag hittade den ens? Va? En till? Där! Jävlar vad pilar han tar! Det är flera nere. Va, där är han! Kom inte närmare! Just det. Okej, okay, ingenting här nu. Här fanns en väg. Som inte leder någonstans. Och här finns en väg. Som det känns jag redan varit på. Okej, det verkar inte ha varit här. Min dyrt, jag släcker av dig, så. Gött. Även om det såg ganska bra ut, så. Så får det ändå försvinna för att jag ska komma fram. And there's nothing here. Crap. Okej, nu ska vi hitta den ingången. Ingenting där nere. Ingenting här. Ingenting där, var det jag var förut. Vart var uppgång? Var inte det? Ja, det är natt. Inte konstigt, jag inte såg det. Jag testade. Jag kanske inte ska gå ut på natten heller. Kanske var uppe på marken jag hörde skelettet. Det skulle du kunna vakt faktiskt. Jag drar ner den. Det känns som jag kommer få fall damage snart. Känns jag borde hålla den här. Det är två bilar. Känns jag borde ta den här. Känns jag borde en massa saker. Men inte nu. And we're back down. Börja med facklar. Och ännu mer facklar. Med iron. Med spad. Ah! Jag tror det var en klocka som ringde jag bara. Nej. Jag har inte med mig ner. Jag vill bara ha min iron. Lämna mig fred. Redstone. Kan se mycket redstone överallt. Man bara upp, upp. Och jag tyckte jag såg någonting där, men kanske inte. Det här ser ganska farligt ut. Det är rikt på mineraler. Om redstone är en mineral.
Diamant! Gött! Yes! Okej. Now we're talking. Nu kan jag min första pickaxe av guld. Åh, jag kan inte använda sån här. Fuck. Crap. Jag tror faktiskt jag bygger en furnace här. Här och nu. Och en workbench. För jag kommer aldrig hitta tillbaka hit sen. Missa. Okej, sten. Vi lägger ut den där. Lägger ut lite kol. Ge lite iron. Vi behöver en. Vänta tills den är klar. Jag hittade diamant på mitt skrivbord förresten. Här var det. Diamant på skrivbordet. Så nu har jag en diamant pickaxe. Yeah. Okej, det var dåligt. I alla fall. Nu ska vi hugga den här skiten. Men riktigt. Jag måste göra pinnar också. Så jag hade med mig allting. Och där har vi en steel axe. Åh, yeah! Massor! Ah, par en till! 5 stycken! Ah, paradis, jag tänker gå ut med bara för att kolla om det finns fler. Okej, men 5 stycken var ganska okej. Min kol! Okej, nu ska jag dra upp igen. För det är lätt sättet att göra det. När är det ljudet igen? Vad är det för något? Måste vara skelett, fast... Hör igen hela tiden. Och jag gick fel. Och jag går in i grottan. Är det döds eller? Kolla, jag hör ännu mer att den. Han är här någonstans. Nu är det fan nära. Nu skjuter jag igen en pil snart i mig. Jag kanske på mig nu. Fast jag hör han bakom mig. Han träffa! Fan är han? Vad är du, jävel? What? Orjävel! Ah! Ah! Ha! Då har jag fortfarande kvar. Var fan kom han ifrån? Kom han ifrån? Jag drar ifrån. Måste dit. Försvinn! Skelett! Försvinn! Jag förlorade inte så mycket liv. Jag trodde faktiskt att de var mycket farligare än det. Här är det. Ja. Ajajaj, förlorar nästan mitt liv. Nu ska vi se här, obsidian har vi här nere nu. Ja. En jävla massa obsidian. Okej, här ska jag faktiskt ta och hugga lite grann. Och hoppas att det inte
försvinner. Fast jag ska nog bygga en pickaxe av diamant först. Oj, det lär ju bli 3 avsnittet nu. 2 över. Känns inte det gött då? Åh, pickaxe av diamant. Gött. Jag kan inte se riktigt hur klart det är. Det är ganska mörkt här. Jag borde sätta en fackla. Hoppas det inte är... lava under. Snälla. Oh no, jag fick den. Gött. Under de 2 är det inte lava. Och inte den, antar den heller. Men tills nästa gång så kommer jag ha huggit ut tillräckligt mycket här för att göra en 14 stycken, va? Tillräckligt mycket för att kunna göra en portal. Och sen okej, tappar mikrofonen. Eller det ser ut som att ni fortfarande hör. Jag hör inte mig. Kom igen. Så. Okej. Vi ses. Hej då.